Ja, det är studenttider i antågande. Därför befinner vi oss i köket där Jessica Frey hela morgonen ska visa oss hur man med mycket små medel får till en mycket stor och jättegod studentbuffé. Dessutom utan att det tar dagar också när kostar en livet och utan att man då ruinerar sig. Ja. Hej igen Jessica. Hej. Ja, det bästa är ju liksom när man gör grejer själv. Många tycker att det är så mäktigt att göra en stor buffé och en stor fest. Man tar catering och köper färdiga tårtor och sådär. Och då drar ju ofta prislappen iväg. Ja. Men det behöver inte vara så himla krångligt. Man måste bara lägga ribban lite lägre. Så jag tänkte visa på hur man kan ta smarta genvägar när man ska göra en buffé. Så att man kan liksom börja i princip samma dag eller bara preppa lite kvällen innan. Och sen bjuda över vännerna. Så att vi börjar med ett gäng röror tänkte jag. För det är en så himla bra bufférätt. Att man köper ett gott bröd på bageriet. Behöver man inte stå och baka själv. Eller om man har någon mormor eller farmor eller någonting som kanske kan baka och hjälpa till. Och så har man ett gäng goda röror. Och då har jag en getoströra som jag gör med grekisk yoghurt, honung och citronpeppar. Ja. Mixar man bara ihop. Det tar ju liksom 2 minuter. Bara ihop så, mixa och så är den klar. Går ju att göra dagen innan, men går också jättebra att bara göra precis sekunden innan. Mm. Och citronpeppar är en så här jättebra grej om man vill ha mycket smak snabbt. Och inte är så himla bra på att krydda själv. För den är, det är ju redan en färdig kryddblandning. Och så ska man inte vara rädd för att ha mycket så att det smakar något. Jag ser det. Ja, jag drog ett andan. Så, och det här kommer jag mixa sen. Inte nu, för då blir så jobbigt med ljudet. Ja. Sen kommer jag göra en röra med krossade tomater. Och den här röran blir vegansk. Mm. Och det är också en smart grej när man gör, för att man tänker att det alltid finns någonting som alla kan äta. Ja. Alla behöver inte kunna äta alla rätter, men det finns någonting. Ja. Mm. Och så sambal, det är så chilipulver. Och där också, våga ha i lite grann, för man vill att det ska smaka någonting. Så att det inte blir så här. Det är också så tråkigt när man tänker att det ska vara alla till lags. Liksom, och så vågar man inte gå i med smakerna. Och sen tar vi en burk soltorkade tomater. Mixar ihop det. Så har vi en jättesmakrik tomatröra som är supergott till bröd, kött, kyckling, fisk, till grillat. Alltså jag älskar att du tar ingredienser som liksom är färdiga som jag inte behöver stå och göra från scratch. Det är ju fantastiskt. Ja, och sen det här är verkligen fusk. Men nu finns det ofta så här väldigt god hummus att köpa färdig. Ja, det är köpehummus. Köpehummus. Men så lägger man upp det lite fint i fina skålar. Så ser det ju ut som att man har gjort den själv. Och det är liksom också ett sånt där superbra grej. Allt behöver inte vara hemgjort för att det ska vara gott. Utan så länge man tänker på att det är bra grejer och goda grejer så kan man köpa färdiga saker. Men där ska man liksom vara lite noga och läsa på så att man ser, är det inga konstiga tillsatser eller någonting i, då är det ju perfekt. Då är det ju lika bra som om man hade gjort det själv. Ja, men sen vissa grejer tycker jag inte funkar att köpa färdigt, som till exempel färdig potatissallad tycker inte jag är så gott. Men då vill man hellre bara koka lite färsk potatis så har man det här färdigt och det är inte färdigt. Och så ringlar man över lite olivolja, kanske lite persilja och så är det ju liksom, här har man världens bästa röra till bröden. Ja, men du, 3 röror här och vi har gjort av med, vadå, 3,5 minuter? Ja. Ja. Det gillar jag. Ja. Vad härligt, vad kul och spännande det ska bli att ha det den här morgonen och se den här buffén växa fram. Ja. Det är så att det vankas ju studenttider och Jessica har tagit sig an utmaningen att göra superlätt buffé som dessutom är superbillig och supergod. Ja. De 3 S:en. Och vi började med att göra lite röror som vi gjorde som väldigt snabbt och väldigt, som är mixade nu och som står här. Och vad gör vi nu? Nu gör vi det som ska vara till. Och då har vi en kyckling som jag bara kommer ligger här i lite smält smör. Och så på med lite salt och peppar. Sen kör vi in den här i ugnen. Och så får den gå tills den är genomstekt då, såklart. Sen låter man den svalna lite, skivar upp den. Och så häller vi över en supergod citron- och basilikasås. Så jag tänkte att du skulle kunna få sesta ner citronskalet här. Självklart. Så här har jag jättemycket basilika, grov dijonsenap, så kommer citron och sen så lite grekisk yoghurt. Mm. Och det är allt som behövs, så blir det jättemycket smak. Mm. Och sen så har man det, häller det över den här kycklingen. Jag förstår. Ja. Och du ska även bjuda på, som jag ser framför mig här nu, färsk potatis. Och potatis har jag förstått är din absoluta
favoritråvara. Ja. Vad är grejen med potatis för dig? Jo, men jag tycker att det är så otroligt gott. Och nu när färskpotatisen snart är här så är det liksom... Det bästa som finns är ju bara nykokt färskpotatis. Det viktiga att tänka på när man gör potatis är att man har väldigt mycket salt i vattnet. Det är det som gör smaken. Men också för konsistensen. För att om du glömmer att salta potatisvattnet så kommer potatisen bli liksom geggig. Vattnig liksom. Ja. Mm. Så att i med mycket salt, gärna några dillkvistar. Och när man gör just färskpotatis så kan man tänka på att det är bra att koka upp vattnet innan man har i potatisen. Ja. Istället för som man annars gör, att man kokar upp den med. Ja. Det kommer också ha en lax på den här buffén. Och då har jag salmalax eller fröjalax. Någon lite schysstare lax. Mm. Och det kommer jag ha ett brynt dragonsmör som vi häller över. Går de att hitta överallt? Eller måste nästan. Man undersöka lite för att hitta den Nej, bra laxen? Nej, men jag skulle säga att det går över. Annars fråga bara i fiskdisken att du ska servera laxen rå. Ja. Så du får hjälp att hitta en bra lax. Och bryna smör är ju superbra trick när man vill få fram mycket smak på få ingredienser. Så vi bryner smöret och sen så häller vi det över gul lök och vitlök, dragon och soja. Och det kommer bli så här, den här är min bästa publikfriar rätt liksom. Alla tycker att det är jättegott. Och det är så tycker jag man ska tänka när man gör buffé, att satsa hellre på att så här, göra saker som man vet att så här, det här är smaker som alla tycker om, än att man ska imponera och göra något liksom lite coolt och avancerat. För det är ingen som mår bättre av det. Och speciellt en sån här dag som studenten, när det blir ganska långa dagar för många. Jag vill ha mycket mat och gott så att alla blir mätta. Mm. Och för de som då är lite rädda kanske för rålax, du känner inte att du exkluderar dem? Jag tänker parasiter och alltså det som... har man antingen då man har sån här lax eller att man har fryst den innan, så är det ingen fara. Och är man rädd för det, då kan man ju absolut tillaga laxen och göra på precis samma sätt om man vill. Ja, just det. Eller köpa något som är jättebra annars på buffé, är ju att köpa kallrökt lax eller varmrökt lax. Den är ju redan klar. Aha, och bara ännu lägga lättare. Upp. Ja, ja. Precis. Så att jag tycker man ska satsa på att bara ha såna liksom goda grejer som man bara kan lägga upp på fina fat, så att man har tid att koncentrera sig på den dagen som det faktiskt är. Nu puttar det där från smöret här, ja. Och det, när man bryner smör, då ska man ju låta det smälta, börja koka och sen så rör man tills det doftar nötigt och är brynt helt enkelt. Så är det klart. Ja, men du, det är fantastiskt härligt att få se den här buffén växa fram. Vi har alltså 3 stycken olika röror, ett härligt bröd till det, och så kycklingen och laxen, färskpotatis, och vi är på banan. Vi är på banan. Sen blir det en jätteenkel dessert i ett glas, en tårta i glas. Tårta i glas, det kommer vi tillbaka med lite senare då. Ja. Det handlar om att göra en buffé som inte du behöver slita med en hel vecka innan, som inte kommer ruinera dig och som dessutom faktiskt är god. Ja, ja, precis. Och nu är vi på dessertnivå. Nu är vi på dessertnivå. Många köper kanske färdiga tårtor. Där är ju stora chansen att ruinera sig, för det är ganska dyrt. Ja. Och det är väldigt, väldigt enkelt att göra själv. Så att jag har gjort en tårtbotten på bara ägg, majsmjöl, kardemumma, vanilj och socker. Och den behöver vara i ugnen ungefär 20 minuter när man gör den i en sån här ugnsform. Sen så skär jag den i små rutor. Och så lägger jag den i ett plastglas, vilket är väldigt smidigt. För då behöver vi ju inte diska sen. Nej. Och sen så kommer en liten checkgrej som blir så himla gott. Man har alltså på brynt smör på det här. Det är liksom inget smör i själva kakan. Nej. Så att här kommer smörsmaken fram på ett jättehärligt sätt. Och det är ju liksom lite så här kola... ton. Så att man behöver inte tycka att det är så här jättemycket smör, för det är som sagt inget i själva kakan. Nej. Och så på med en matsked ungefär, så får det suga in i den här, så blir det jättesaftigt. Och sen bara färska jordgubbar som man nu såklart bara vill frossa i på här. Och lite vispad grädde. Den här desserten är ju, tårtbotten är glutenfri, så kan man använda laktosfri grädde. Ja, och då får man ju upp väldigt så mycket. Så utesluter man ingen? Nej. Och att det är rätt skönt, så att man inte behöver hålla reda på så här specialkost och sådär. Speciellt om det är små barn som kommer, som kanske inte själva vet vad de tål och inte tål. Och sen så bara någon tjusig jordgubbe på, lite citronmeliss. Så har man gjort en kolla. Väldigt, väldigt enkel dessert. Jättesnabbt. Som ser väldigt proffs ut dessutom. Ja, precis. Ja. Och sen är det rätt skönt att det redan är portionsförpackat. För då sparar ju man lite tid också. Att inte alla ska stå i någon kö och skära bitar och sådär.
Ja, det är lysande, Jessica. Ja. Vi ska ha avsmakning lite senare i programmet. Det ska bli ett sant nöje. Mm. Och då går vi igenom naturligtvis den buffén som vi har skapat här under hela morgonen. Så där, ja. Där kockade vi ur för de sista minuterna i Nyhetsmorgon söndag. Vi har lagat studentbuffé här hela dagen. Och vi har gått med teorin att det ska vara enkelt att laga. Man ska inte stå hela veckan och laga mat inför ens barns student. Och det ska vara billigt och det ska vara dessutom supergott. Ja, Jessica, precis. Berätta nu vad det är. Ja. Du får göra en summering. Jag gör en summering och det här är så pass lätt att man kan ju... Det behöver inte vara föräldrarna som gör det, man kan göra det sin egen student. Aha, du tänker så, ja. Mm. Om man vill. Jag som tänker fel. Vi börjar där borta. Där har vi en rålax med ett dragonsojasmör. Supergott. Sen bara färdigt bröd som jag har köpt, oliver, lite vattenmelon. Det är jättebra att blanda upp med grejer som bara behöver hackas upp eller läggas i skålar. Ja. En färdig hummus som vi har piffat till lite bara. Getost. Och vi har puffat med vad då? Vi har bara hällt på lite persilja, olivolja och paprikapulver. Det ser lite hemgjord ut. Sen har vi en getostkräm med citronpeppar och honung och getost. Kyckling som vi har bakat i ugnen i filéer. Och där, om man ska lägga lite så här extra slant på någonting, så är det ju att köpa lax och kyckling av lite bättre kvalitet. Ja. Gärna svenskt och ekologiskt. Så den har vi bakat i ugnen. Sen är det en citron- och basilikasås som häll på. Kokt färsk potatis. En tomatröra med soltorkade tomater, krossade tomater och chili. Mm. Färdig gazpacho. Superbra grej man kan köpa. Det innehåller bara liksom, lika enkelt som om man skulle göra det själv. Samma ingredienser. Hälla upp. På med lite olivolja och persilja. Mm. Ser supertrevligt ut. Och vad har vi kvar? Jo, de här tårtorna. Och det är då att jag har gjort en tårtbotten med kardemumma. Sen har jag hällt på lite brynt smör på den efteråt. Mm. Jordgubbar och vispad grädde. Så hugg in. Och regeln för färskpotatis ska vi också säga. Ja, koka upp vattnet först. Sen i med potatisen och väldigt mycket salt. Ja, Ulrika. Mm. Välkommen in här. Ja, och tack, sällskap så i tack. Käkandet när det gäller denna studentbuffén. Bara tips om att det finns ju rätt snygga så papptallrikar och sånt nu för tiden. Så att om man vill använda engångsgrejer så behöver det inte se så tråkigt ut. Och där spar man ju ganska mycket tid. Och de flesta har ju inte till porslin till 20-30 pers. Liksom. Utan det kan ju behövas. Absolut. Kompletteras med. Och jag tycker att så här, det är roligare att det är lite hemlagat och papptallrikar än att det inte blir något alls. Liksom. Ja. Och sen måste jag säga att det här som vi har gjort här har vi ju gjort här från scratch. Vi har inte fuskat på något sätt. Nej. Utan så här snabbt gick det. Ja. Och det hade kunnat gå ännu snabbare, vet jag, för vi har ju haft väntperioder här mellan. Ja, precis. Nej, men det här det är superenkelt. Och dessutom om man är två, tre personer som hjälps åt så gör man det här väldigt enkelt. Åh nej, jag kladdar. Ja. Men det är tråkigt också, tycker jag, om det ska vara så att det blir en stress kring det här. För det är en jättehärlig dag och man ska ju kunna liksom njuta av tiden. Mm. Och så länge maten är god så är det ju ingen som kräver att man ska ha stått en vecka. Då blir det ju inte så roligt heller. Nej. Man ska liksom behöva planera. Och det är rätt mycket om man just tänker studenten. Man ska hålla koll på den veckan ändå. Mm-hmm. Så att om maten är enkel så underlättar ju det. Mm. Nu lade jag in mat sådär alldeles lämpligt. Strategiskt. Ulrika, vad tänker du när du tänker studentbuffé? Framkallade några tankar? Ja, nu var det ju för sig inte igår jag tog studenten, men det här ser ju jättebra ut. Jag är ju för det här med att det ska vara enkelt och ska gå snabbt. Mm. Jag gör ju mycket mat i ugnen, men kanske inte på sommaren. Men för då är man inte så sugen på den här varma maten. Nej. Men det här inspirerar mig. Och det här kan ju serveras, liksom både kycklingen kan ju vara varm, men den kan också vara kall. Så det gör ingenting om det blir lite sådär rumstempererat. Mm. Så tanken är ju att liksom samma dag så skulle man kunna svänga ihop det här. Åh, gud. Ja, alltså kycklingar. Jag har bara hunnit med kycklingar. Jag ska lägga in ett last till. Men innan jag gör det så ska jag säga att Nyhetsmorgon söndag tackar för sig för den här söndagen. Det står ett gäng som fnissar och är så laddade för att köra sin sista låt. Det är Panetos. Här har ni låten Limbo. Och med det så säger vi fortsatt trevlig söndag och på återseende.